Det är synd om alla gamla, de som är 20-30 och har svårt att hänga med. De som redan börjar samla upp på minnen, de har rätt i att vår tid, den är ur led för dem. De är alla ganska lika, de behärskar det antika och ett par till röda språk. I det ena fick de fikon, i det andra ammamal. Kocka lolla sås, foffinan tot, inga fikon bobrororor bobrora. Kocka lolla sås, foffinan tot, inga arla orororororora. Poppa poppa bobboror, ser förskräckt ut när jag ser på joja gog. Mamma mamma bobroror, skakar upp på huvudet varje dodda gog. Men allt sånt där man glömmer bort när äventyret finns runt hörnet. Blå himlen här, foffinan tot, och den borde jämt och ständigt vara sån. Den som er begär, foffi foffi, han är inte bobrora och foffinan. Hej då, bagarmästaren Örnsrode. Var tar du vägen nu då, Eva-Lotta? Jag ska vara upp till högkvarteret, måste träffa Kalle och Anders. Och få ett kolossalt hemligt uppdrag igen, kan jag tänka, va? Just det.